Hejsan, hejsan. Jag tänkte visa lite en fantastisk bild som jag hittade i en gammal bok av en person som heter Steffen. I den där så fanns en illustration som jag tyckte var så vansinnigt vacker av Walter Crane. Och den heter då Triumph of Labour, och den tecknades för arbetarnas första majtåg 1891 i England. Och jag tyckte den var så vacker den där så att jag skannade in den i ett rätt stort format. Så den här själva originalbilden ligger som, den är 9400 gånger 4500 pixel stor. Och funderade på om jag inte skulle kunna färglägga den, för den är vacker, men jag zoomar in här lite så kan man liksom titta lite på detaljerna. Det är väldigt, väldigt fina detaljer så där, men den blir lite rörig när det inte är några färger på den. Så min tanke var att kunde jag gå in och färglägga en sån här bild i programmet GIMP. Sagt och gjort. Jag började så smått och det var ju ett hästjobb för att när jag har skannat in den så har skannern också då inte tagit med riktigt, riktigt allt. Till exempel så kan man ju se alla de här ljusa fläckarna så här. Så allt sånt har jag varit tvungen att gå in och laga då och färga om svart. Och bara det har ju varit enormt jobb. Som ni ser så är det här ju bara en liten detalj i den hela originaltavlan. Men jag tänkte visa hur långt jag hade kommit så här långt bara för att visa för någon vad jag håller på med. Så här ser den ut i dagsläget och den är långt ifrån färdig, men många av detaljerna är ju då färglagda. En av svårigheterna tycker jag har varit att försöka hitta rätt färger eller hitta färger som passar. Kläder och sånt där, vad hade man för färg på kläderna? Det är inte lätt. Jag har tittat på lite av Walter Cranes tidiga andra alster som han har gjort och som är färglagda då och försökt plocka paletter därifrån i möjligaste mån, och sen är det den egna fantasin som har fått avgöra och prova sig fram lite granna. Om vi tittar på den här lilla kon som vi hade framme alldeles sist så ser ni då att det här som var alldeles fläckigt där, den är nu, den har suttit och fyllt i här och det är rätt så mycket plottrigt arbete. Man kan se vad man missar ibland så här, så då får man gå in och fylla i igen där. Nu ska vi se. Jag sitter och pratar lite här så medan jag håller på så kan ju de som är intresserade se eller hur jag gör det, rättare sagt. Nu ska jag försöka få upp en tillräckligt stor palett bara. Och i GIMP är så smart, så finns det ju en funktion som heter då, eller man kan ha många olika sorters penslar. Den här heter då, alltså man ska bara, den fyller bara i färg där det är ljusare då. Sådär, då har vi fixat den lilla, nej det hade jag inte alls det. Så. Och sen sitter jag och håller på med alla de här små delarna då, som blir rätt så mycket på slutet. Så förhoppningsvis så kommer den här vackra bilden att få ett nytt liv. Och min ambition är att jag ska ha den klar i alla fall till nästa 1 maj, alltså 2011. Då är den då 120 år gammal. Så att den kanske blir klar tidigare. Det var lite grann från mig där.